Hej sanningen. Det är jag som pluggar. Ja, jag hade inte så mycket att göra idag, så nu tar jag en riktigt jävla lång promenad. Och ska posta brev. Åh, vad intressant det säkert måste vara. För er som tittar. Woohoo. Så, ja, nu är jag på väg i mörkret helt själv. Hoppas på att jag inte blir påhoppad. Så där, alldeles för mycket. Här är jag, hej. Så, ja. Kommer jag på någonting relevant att prata om så återkommer jag. Hej då. En sak jag kan prata om, det är ju faktiskt Halloween. Eller nej, jag är inte så bra på Halloween, så skippa det. Vi pratar om varför jag tränar istället. Jag gillar det här ljuset alltså. Och kostbart. Jo, jag tränar. För att jag, som vilken annan dödlig som helst, liksom inte gillar mitt utseende. Så jag försöker träna allt vad jag kan för att få, ni vet, den här drömkroppen. Och liksom, om man tränar så blir man ju gladare, man får mer energi. Och jag tränar helst på kvällarna för att då blir jag liksom trött. Tills att jag ska sova, tills att jag ska gå upp 20 i 4 igen. På morgonen. Så det är därför jag tränar, och som ni kanske sist såg i The Jog Vlog, så hade jag med mig den här lilla lampan. Woo! Ja, det blev faktiskt ganska coolt det där. Jo, jag hade med mig den här lilla lampan för att vi var ute i skogen, och allt eftersom så blev det faktiskt bara läskigare och läskigare just med den här lampan. Och att Koffe hade på sig den där jävla sminkningen, så blev det inte bättre. Nu har jag såhär läskiga tonåringar igen. Och det här ljuset. Jo, i alla fall. Och med tanke på att det närmar sig Halloween så valde jag den här lampan igen. För att jag har en vit lampa. Men den här lampan är ju lite mer Halloween. Eller hur? Yeah. Så därför valde jag den här lampan. Och ja, det är typ därför jag tränar och varför jag har valt den här lampan, för att det är kul. Det är riktigt skumma ljud ute så här på kvällen, alltså. Ni har ingen aning. Precis insåg att nu är det måndag. Jag visste inte vad jag skulle göra igår kväll, men jag missade den enda grejen jag faktiskt skulle göra igår kväll. Jag skulle kolla på säsongspremiär på TV6, Heroes Reborn. Alltså, jag har längtat till den, och så missar jag fucking premiären. Vad fan. Jag är lite ledsen faktiskt. Lite. Det är så många bilar här mitt ute i skogen. Det är liksom en väg. Ja. Lite ledsen. Nej. Det gör faktiskt lite ont att blända sig själv med den här jävla lampan. Ses snart. Hej, nu är jag tillbaka. Här är mitt brev. Och här läggs det. Okej. Så. Okej, där blev det lite konstigt kanske med kameran, men det får ni nog leva med. Ja, då var ju posten klar i alla fall.
Mitt ljus vill inte funka. Satte den på mobilen, men det funkar ju uppenbarligen inte. Så nu kör jag igen. Ja, nu är jag på väg till affären. Nu ska jag handla gott i gott gott. Åt mor min och jag. Ser jag snart igen. Jag ser ett Coop. Snart där. Mamma sina kexchoklad är. Mamma fick sina kexchoklad, ja. Ja, vad bra. Så ja, nu är det hemvärd. Hemvärd, hemfärd. Ja, ses snart. Alltså vad fan, jag missar hela tiden knappen. Förlåt mig om jag klipper dåligt sen. Ah, hejdå. Ja. Nu har jag inte ens gått 500 meter, ni ser fortfarande Coop där nere. Jag tänkte avsluta, liksom klicka på stopp och... Alltså, jag tänkte precis visa min tumme, min tumme är liksom på den här sidan, inte den sidan där min kamera är. Så, ni ser inte min tumme tyvärr. Så mycket för grejer. Jag kom inte på. I alla fall, jo jag tänkte avsluta och liksom bara, åh, nu måste jag ju prata hur länge som helst. Fan, jag har ju gått fler kilometer, men nej, jag har ju gått fler kilometer, men... Jag har inte spelat in allt. Alltså det här är bara 7 minuter. Till nu, ish. 7 minuter ish, vi får se hur bra jag klipper sen. Men så ja, det är bara 7 minuter. Det känns som att jag har filmat in allt och det, alltså samma sak med joggvloggen. Alltså det tog hur länge som helst. Vi joggade 4 kilometer. Ja, vi sprang 4 kilometer, det var inte mycket till jogg, alltså vi sprang och sen gick vi lite. Och det är samma sak nu. Det tog ju forever, men det blev ju bara 10 minuter film. Men här är jag. Och det känns som att jag har filmat, fan du har inte gjort shit. Har filmat hur länge som helst. Och en till sak, alla bilar. Alltså, jag vet inte alls hur det här kommer låta. Och alltså, bilarna kommer antagligen låta asmycket i videon. Men jag lägger inte ens märke på dem. Så liksom, jag pausar ju inte mellan varje bil. Vilket jag kanske borde. Nybörjarmissar kallar jag det. Och den här lampan, förlåt om jag inte är i mitt face hela tiden. Men liksom, jag har den i mitt öga. Så, där nu. Så ja, vi ses väl snart igen, för jag vill ha en längre video än 8 minuter ish. Ses snart. Såg ni det? Jag pausar faktiskt för en bil där. Hashtag stolt. Ses snart igen. Och nu kommer jag på, vänta lite, bil. Jag pausade för en bil. Tackar, ni behöver inte klappa så mycket. Stående ovationer. Okej, ni såg inte mig buga, men jag bugade. Jag kom på det bästa sättet att liksom göra den här lite längre än 9 minuter. Okej, det kanske blir relativt långt, det kanske blir 10 minuter i alla fall. Svårt att andas när man går samtidigt. Är man ofitt eller vad? I alla fall. Prata om socker. Jag lyckades, alltså ni vet, bil, förlåt. Jag glömde att pausa, men så är det bara. Jo, socker. När jag väl började jobba igen och liksom fick in lite cash, då köpte jag ett gym-membership och började träna 3 gånger i veckan på Easeline. Jag vet inte riktigt om alla vet vad det är, men det är liksom en maskin, varannat steg är maskin och alla maskiner är motstånd i varje rörelse. Så tar du ner armen så är det motrörelse, tar du upp armen så är det motrörelse, liksom, det blir tungt åt alla håll. Så... That's that. Och
Då började jag tänka lite mer på vad jag äter och kolla vad det är för socker. För liksom, jag fick panik de första 2 veckorna. Jag köpte godis. Alltså, förr så var det så att jag köpte inte bara 1 kilo, utan jag köpte 3 kilo godis varje vecka och drog i mig det på en lördag liksom. Och det är bara hemskt. Min tandläkare gillar verkligen inte mig. Ja, de gillar mig, de tjänar på det. Jo, så nu när man har varit så här 4 veckor in, ja, jag misslyckades ju då kanske den här helgen för att jag köpte Sibylla och Twix och Armins bilar. Men det var liksom första veckan på 3 veckor för en person som har gått från 1-2 liters cola varje vecka och 3 kilo godis varje vecka, så tycker jag att det är jävligt bra. Tycker jag, ni andra bara, pff, nej, knappast va. Jo, i alla fall. Så jag har gjort det nu och jag har sett att det finns så mycket bättre alternativ. Det är i alla fall relativt bättre alternativ. Som nu, jag gick in på Coop, köpte kexchoklad åt mor min. Och då tänkte jag, fan, jag kan väl köpa någonting till mig själv. Och då gick jag efter en cappuccino. Vad fan heter det? Starbucks, så heter det. En sån här liten kaffemugg typ. Och här kommer bilar, 3 stycken. Wait a minute. Jag har ingen aning om vart jag var på det där, men alla bilar är nu förbi. Och I'm agång igen. Agång är ett ord nu, jag uppfann det precis. Jo, det finns ju i alla fall bättre alternativ. Alltså jag bara tog en sån här cappuccino Starbucks och gick iväg med. Men sen tänkte jag, fan heller, det här är ju faktiskt inget bra, inte alls. Så jag gick iväg och tog en drickyoghurt istället. Och sen såg jag att en Starbucks cappuccino kostar ju fan 20 spänn. Och sen kollade jag på Coops vanliga drickyoghurt. Liksom bara för att kolla intressets skull. Och de kostar ju bara 10 kronor. 11-ish. Så liksom jag fick ju 2 stycken. Och det är ju jävla speedigt. Och enligt mig mycket godare. Alltså jag vet inte riktigt hur det är med er. Men alltså allt godis får ju faktiskt sina smaker från frukter och sånt där. Och sen har de allt annat konstigt. Äckelpäckel i som gris, hovar och ja, fan vet vad alltså. Okej, min video hade lust att ta slut där. Jag har ingen aning om varför, men jag har väl så här 10 minuters gräns på mina videos. I alla fall, jo, jag var inne på geléer. Vi ska inte ens liksom snacka om vad det är i de godisarna. Så jag köper ju helt klart alternativ nu, liksom. Jag tar en banan när jag är så här sugen istället för att... Okej, banan, det finns ju andra bra grejer. Men banan hjälper ju metabolismen och vet du fan vad. Så ja, men jag återkommer, det kommer folk nu. BRB. Så för ni, er som faktiskt tränar och kollar på min blogg här. Jag säger att det finns så mycket godare alternativ, så mycket billigare alternativ. Vilket är både trevligt för din kropp och för din plånbok. Alltså, I promise you, det blir bättre. Faktiskt. Nu har jag bara tränat i en månad-ish. Men liksom, jag känner mig ju gladare, piggare och allting sånt där. Tjafs. Ska inte gå in på det, för det finns ju liksom riktiga bloggar för det. Men det finns bättre alternativ och... Om man liksom försöker trappa ner så finns det ju liksom relativt bra alternativ för det också liksom. Om man läser på alla ingredienser så ska man helst inte hoppas på, va? Vad snackar jag om nu? Då ska man helst inte se att ordet socker står på de 3, 4, 5 första grejerna. För då är det ganska mycket socker i dem. Så liksom efter 5:e, ja, jo visst. Sen kan det väl stå också hur mycket procent bara. 7%, jo men den är ju fortfarande med på... De 3 första, om det står 7%, då brukar jag liksom tänka, nej, jag skippar den här, för den är ändå på 3:e första, så jag liksom, efter 4:e, då är det acceptabelt för mig liksom. Men sen finns det ju nedtrappningshistorier för andra folk också som försöker sätta på att trappa ner bara, och då kan man ju gå efter en yoghurt istället, som en drickyoghurt som smakar minst lika gott som en vanlig Coca-Cola. Och om ni någonsin har tänkt på det, vi har ju det liksom förinprogrammerat. Alltså, du går till McDonald's någon gång och de frågar
vad är det du ska dricka till? Vad svarar du då? Nu kanske du är en sån här 1% avvikelse utav hela jävla befolkningen, men alla andra säger Coca-Cola utan att ens tänka på det. Säg vatten, eller säg något annat bara för att försöka ändra dig själv så att du kan ändra dig själv i vardagen. Liksom, köpa annat som en vanlig drickyoghurt istället för en Coca-Cola, för att det är förinprogrammerat. Okej, nu är ju den här vloggen lite längre. Och jag hoppas inte jag har så jävla mycket mer att säga om det. Det var bara ett ämne som brann lite för hjärtat. Ses snart igen. BRB. Jag tänkte på vad jag sa liksom. Våga vara annorlunda, och ja, det ska du definitivt vara. Men fan, det är ju att göra reklam för IKEA. Våga vara annorlunda. Jättebra, jag lyser upp i näsan samtidigt som att jag kliar den. Det blir säkert jättefint på video. Varsågod tittare. Jo, men våga vara annorlunda, alltså på alla sätt. Ju mer du vågar ändra dig själv, ju snabbare kan du också bli nyttig. Jag kom precis på att jag inte ens filmar något av det där. Okej, vi kör om. Jo, det jag sa är våga vara annorlunda. Är du på gymmet och försöker bli nyttig, satsa på drickyoghurten istället för Coca-Cola. Satsa på Fanta istället för Coca-Cola på McDonalds, Max, Sibylla, pizzerian, whatever du nu ska äta ute. Satsa på någonting annat än Coca-Colan, så att du går runt i lilla förprogrammering som du har, den här vanliga, vad ska man säga, urgen av att säga bara Coca-Cola. Att säga Coca-Cola är lika enkelt som att andas nu för tiden, vilket inte är så jävla bra. Har ni någon aning om hur mycket socker det är i det? Nej, jag trodde väl det. Och sen finns det ju folk tvärtom oss som försöker kanske gå ner lite mer i vikt och skaffa mer muskler, jag vet inte. Men för de mindre personerna, för de som är smala, undernärda, käka socker och grädde. Man går upp så jävla snabbt tack vare fettet som är i grädden och sockret som kanske är i godiset, eller om du bara vill käka socker för att det är gott. De tar upp varandra och de sätter sig direkt. Det är väldigt effektivt för att gå upp i vikt. Eller träna, käka protein som är 17. Du kommer ju faktiskt också upp i vikt. All massa är ju viktig. Så ses snart, och jag har ingen aning om hur mycket minne jag har på min mobil för att göra de här vloggarna. Men vi ses snart, hejdå. Jag vet inte heller om... Okej, bara för det så blir det kolsvart. Vänta lite. Boop, här är jag. Jo, jag vet inte om min mobil snappade upp det här heller. Men om ni ska försöka gå för det nyttiga alternativet straight away liksom, då kollar ni på ingredienser i alla varor ni köper. Inte kanske alla, men allting ni dricker, allting ni äter, nästan allt. Till exempel jeans, det är lite svårt att kolla socker i dem. Jo, ni kollar så att socker inte står som första, andra, tredje eller fjärde alternativet, för då brukar det vara jävligt mycket socker. Alltså mitt hår är alltid fucking kaos alltså. Jo, men så står det liksom socker på tredje alternativet, och det säger så här 6,7% socker. Då försöker jag säga nej till det. Efter fjärde ordet, då är det okej om det är så mycket socker. Annars försöker jag avvisa det. Ja, nu har jag verkligen ingen minne kvar. Och nu avslutar jag den här bloggen. Och vi ses nästa gång.